Våran eSIM 320 är den perfekta lösningen för dig som vill öppna bommar, styra grindar och så vidare på distans. Häng med, ska jag berätta mer. eSIM 320 är en otroligt kraftfull lösning som gör det möjligt att ge access till områden där till exempel bommar och grindar kan öppnas på distans. eSIM 320 den kopplar upp sig via GSM eller 3G-nätet och gör det möjligt att på distans styra två stycken reläer. Det fungerar så att man lägger in en lista i produkten på vilka som ska vara behöriga att öppna det här området. Man kan ha hela 2000 användare. Och de här 2000 användarna kan du alltså fjärrstyra det ena eller det andra reläet eller båda reläerna, vilket gör det möjligt att ge behöriga access till olika områden till exempel. Utgångarna på eSIM 320 de styrs med hjälp av samtal via SMS eller med hjälp av den app som finns att ladda ner på vår hemsida. eSIM 320 det finns då i två modeller. Dels den här diskreta väggkapslade modellen som gör det möjligt att dra ut kablar på baksidan och få till en riktigt diskret installation. Den som vi säljer mest av det är dock den här DIN-skenemonterade modellen. Den monteras då enkelt på en DIN-skena i en normkapsling eller i ett apparatskåp till exempel. Oavsett vilken kapsling du väljer så får du med en magnetfotsantenn, en vit sådan, med en kabel och en SMA-antennkontakt som då passar direkt in i produkten. Och genom att den här har en SMA-antennkontakt så kan man ju komplettera med andra antenner för montering ovanpå en kapsling till exempel. eSIM 320 den finns i två stycken basmodeller, eSIM 320 för GSM och eSIM 320 för 3G. 3G-modellen den har också fallback till GSM om 3G-nätet inte skulle finnas tillgängligt på den plats där den finns installerad. Båda de här kapslingarna går att beställa med GSM eller 3G-uppkoppling. eSIM 320 den har alla anslutningar i botten där man ansluter de elektriska förbrukarna till en skruvplint. eSIM 320 den spänningsmatas med 10-24 volt AC eller DC. Och det gör också att det inte är någon skillnad på polariteten i anslutningen, men inte mer än 24 volt AC alltså. Jämte anslutningen för spänningsmatningen så hittar du två stycken reläer som då kan styras utav de olika användarna. Och på andra sidan så finns det ett antal ingångar. De här ingångarna kan användas för att visa om till exempel en grind har fastnat i ett öppet läge eller om någon har öppnat apparatskåpet och så vidare. Så den kan användas för att larma ett antal olika funktioner. På ovansidan av eSIM 320 så hittar vi antennanslutningen, bredvid den USB-anslutningen. Och det är till den du ansluter din dator när du gör den första programmeringen. Och eSIM 320 den kan programmeras på ett antal olika sätt via SMS och via dator och även via webben kan man ändra en del inställningar. Men den första konfigurationen den gör du genom att ansluta enheten till din dator. Bredvid här så finns också anslutningen för SIM-kortet och här stoppar du i ett SIM-kort som har PIN-koden avstängd. eSIM 320 den kopplar upp sig via SMS, GSM, GPRS och 3G beroende på modell. eSIM 320 den har tre stycken ingångar för larmsensorer och två reläutgångar för att styra funktioner som grindar och bommar. Konfigureras gör den enklast via USB Mini A-kontakten och du kan beställa en modell som monteras på DIN-skena med medföljande DIN-fäste. eSIM 320 den har en stycken SIM-kortsplats och vill lämna 2 års garanti. eSIM 320 den finns i totalt 4 modeller och den konfigureras enklast via PC när du startar upp enheten. Du kan även konfigurera den via SMS. eSIM 320 den drivs med 10-24 volt och den kan användas inom temperaturspannet -20 till +55 grader. eSIM 320 den har en SMA HONA-anslutning för dess GSM och 3G-antenn. Enheten kan hantera upp till 2000 användares telefonnummer och styr den här det gör man via SMS, samtal eller en app. 5 stycken administratörer kan ansvara för anläggningen. Den här enheten den är otroligt enkel att komma igång med och under drift så har den här också en rad periodiska självtestfunktioner som gör det möjligt att alltid veta att enheten är online. Jag pratade också om att du kan lägga in upp till 2000 behöriga användare i den här produkten och till dem så finns det också möjlighet att lägga in 5 stycken administratörsnummer som då kan kontrollera och övervaka
systemfunktionerna i eSIM 320. Väl installerad så kan du nå eSIM 320 på distans. Du kan till exempel hämta ut loggfilen med upp till 1000 olika event, antingen via konfigurationsprogrammet eller via tillverkarens molntjänst. Man kan också konfigurera den här på distans med hjälp av konfigurationsprogrammet i dator på distans. Det är inget problem att göra efter installation. För de användare som ska kunna ges tillgång till det här området där den här finns installerad, så finns det då en app där man kan ladda ner om man inte bara vill helt enkelt kunna ringa ett samtal för att aktivera reläet eller styra reläet via sms. Det är de tre sätten man kan styra den här på. För att konfigurera eSIM 320 så börjar du med att du laddar ner LDS Configuration Tool ifrån vår hemsida. Därefter så spänningssätter du din eSIM 320 och kopplar in dess USB-kontakt. Du ansluter den sen till din dator och startar upp Configuration Tool. Och första gången du ansluter den till Configuration Tool så ska du ställa in klockan. Så, och här ser du nu att enheten är ansluten och du kan välja öppna konfiguration. Som default så är SMS password inställt på 0000 och där ändrar du den till någonting annat. Så jag ändrar här till 1234, ett lösenord som jag starkt rekommenderar att du inte använder dig utav. Här uppe så lägger du in dina telefonnummer till de som är administratörer, och här kan vi då lägga in telefonnummer och se till att börja med inledande landskod, och sen så skippar vi då den första nollan i telefonnumret på det sättet. Här kan vi välja om administratörerna ska styra utgång 1, 2 eller båda. Vem som helst ska kunna styra utgångarna, så kryssar du i den här output control from any phone number. Nu är vi klara med dem. Grejerna så klickar vi på Write Settings. Det här är viktigt att du gör varje gång du har gjort någon inställning för att spara inställningarna. För att lägga till användare som kan styra de olika utgångarna så trycker du på Add och så skriver vi in Pelle och Pelles telefonnummer. Så, fortsätter. Och här ser vi då att vi kan ge Pelle möjlighet att styra utgång 1 eller 2 eller båda. Vi kan välja att lägga in olika typer av scheman som Pelle kan använda sig av, och vi kan också lägga in sista tillfället när Pelle har möjlighet att komma in, om han till exempel är en tillfällig anställd. På det sättet kan vi då lägga in flera användare, upp till 2000 stycken ryms i enhet. eSIM 320, den har tre stycken ingångar. Här kan vi då sätta texten på de olika ingångarna vad den ska skicka för meddelande om någonting händer. Vi kan sätta delay, vilket gör att ingången kanske har en fördröjning. Här kan man då till exempel sätta en fördröjning så att om den här ingången deaktiveras inom 10 sekunder igen så kommer inget larm att skickas. Så det här kan då till exempel vara om en grind fastnar i ett öppet läge och öppen mer än 10 sekunder, så ska ett sms skickas. Här är utgångarna som vi kan döpa utgångarna till, och om de ska vara on eller off från början, normally open, normally close. Och sen så kan vi även tilldela med olika typer av scheman här, så vi kan helt enkelt ha utgången aktiverad mellan vissa klockslag. Om man har en grind som ska stå öppen mellan klockan 7 och 16 till exempel, och därefter stängas automatiskt, kan man lägga in det direkt i enheten här. GPRS-inställningarna, då kan man då lägga in APN:et för leverantören, vilket jag rekommenderar, och det är också möjligt att initiera en fjärranslutning genom att någon av administratörerna bara ringer upp till den här enheten och gör det möjligt att fjärransluta. Här kan vi då lägga in scheman för varje utgång, och så kan vi sätta en starttid som vi var inne på nyss, 07.00, och sluttiden 16.00. Viktigt att välja att spara det här när du har gjort ändringar som du tycker är värda att spara ner enheten. Under fliken system finns en väldigt viktig bock att kryssa i, och det är att du synkroniserar datum och tid med GSM-nätverket. Annars så kommer enheten att tappa sin tidsinställning, till exempel när det blir sommartid och från att ha varit vintertid, eller om enheten blir spänningslös. Så kryssa i den här bocken där. Och vill du använda LDS molntjänst för att kunna lägga in användare och sånt i efterhand, så är det viktigt att du redan här i konfigurationen klickar i den här Cloud Services Enabled och trycker på Get ID, och det här numret som du får upp här, det ska du då kopiera
och använda när du registrerar dig på tillverkarens hemsida. För att använda Eldest Cloud Services måste du registrera dig på tillverkarens hemsida. Du skriver in din mailadress och anger ett lösenord så får du ut ett mail med en bekräftelselänk. Sen kan du logga in i ditt konto. Och här ska vi då lägga till enheten PLS-grind till exempel. Det Smart Security ID som vi hämtade nyss ur konfigurationsprogrammet. Och sen då tar vi telefonnumret till enheten. Väljer att lägga till. Och då hämtar molntjänsten information från enheten. Och när enheten har identifierat sig med molntjänsten så kommer du att se den här bilden. Och här kan du då lägga till användare, du kan konfigurera den, du kan styra den och du kan redigera den. Och som du ser så är användargränssnittet väldigt enkelt, i princip samma som du ser i konfigurationsprogrammet. För att lägga till en användare, det här behöver man då göra för alla användare som ska kunna använda appen, så måste man klicka på Add User och jag lägger till mig själv här och jag väljer Enabled och då så får jag ett password här som jag sen istället kan välja till någonting annat. Lösenord som jag inte rekommenderar att du använder dig av. Och här kan jag då välja att jag ska styra controller 1. Måste du ladda ner appen Eldest Gate till din smartphone eller device och när du öppnar den så anger du ditt telefonnummer och jag anger då mitt jättesvåra lösenord som bestod av 6 siffror och så väljer jag login. Så, och då så har jag loggat in i den här appen och om man då lyssnar på när jag trycker till på controller 1 så klickar reläet i eSIM 320 som jag har precis bredvid mig. Svårare än så är det inte att komma igång med Eldest eSIM 320. Vad det gäller vanliga populära tillbehör till eSIM 320 så väljer många att komplettera med en DIN-kapsling och ett DIN-monterat nätaggregat. Och de här i kombination med eSIM 320 är i princip allt man behöver för en perfekt vattentät installation. En del vill ju montera kanske en annan typ av antenn på utsidan av sin kapsling och då så är våra apparatskåpsantenner väldigt populära som du hittar bland våra puckantenner. Som till exempel den här GAA0. Där man kan montera den på utsidan av kapslingen och dra in antennkabeln in i eSIM 320. Som alternativa produkter till eSIM 320 så finns till exempel eSIM 252. eSIM 252 den kan också styra 2 stycken reläutgångar men den har flera ingångar. De här ingångarna kan skicka till exempel talade larmmeddelanden. Så att om du är ute efter en enklare form av SMS-styrning där du också kan styra hur länge utgången ska vara på till exempel, då är eSIM 252 ett alternativ. eSIM 320 den är begränsad att bara utgången kan gå hög ett visst antal sekunder och sen återgår den till sitt normalläge igen. Ett ytterligare alternativ är vårt fjärrstyrningspaket som också kan användas för att styra ett större antal ingångar och utgångar. eSIM 320 är en kompakt och otroligt kraftfull lösning för dig som vill kunna styra och öppna grindar och bommar på distans. Och den här är en stabil, robust produkt som kan användas i ganska stora installationer. Om jag har missat något i filmen så får du gärna höra av dig till oss på 08-659-4300 och diskutera vidare. Eller varför inte besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Tack och hej!